Fan, premiär på gång. Riktigt härligt. Det är 17 oktober. Jag tror faktiskt att jag fick en tillbakablick här och såg att det var, jag tror det var premiärdagen i fjol också. Nu är pisten och glaciären öppen. Och även ska jag möjligt åka Steinberg, så riktigt peppad. Var i Stockholm här dagen och fick lite bilder här nerifrån och det såg för bra ut, så jag blev faktiskt tvungen att bara flyga ner och få åka lite. En bra känsla att gå mot dalstation första morgonen här. Ganska öde än så länge. Jag tror det skulle vara lite mer hets här. Vad fan. Jag har fan fått svimma i trappen. Ja, jag vet inte alltid det. That's crazy. So good. Nice. So good. What's happening? Fucking October! Yes. Det här är börjar. Jävla kom. Satan. Jävlar, när jag klippar dina stavar. Vad så jävla halt på. Ja, men det blev. Förra gången var det så bättre, för då var gräset fram och då fick man väldigt bra gräs. Ja. Sten. Fan, det är sjukt kunna. Okej, nu är det här farligt. Men kunna åka hit ner mitten av oktober, det är fan bra. Vilket jävla åk. Så jävla kul att vara på skidor igen. Snyggt, Frulle. Skulle ändå vilja påstå att jag känner av första dagens åkning lite. 4000 fall i ben. Det är det som är sjuka. Än fast man har tränat som fasen, så blir den första åkningen, det blir fan annorlunda. Brände på ganska bra i benen i år. Skulle visa en god gröt, men affären stängde igår, blev för lång avski, så ingen mjölk. Kokade över gröten så den blev bränd. Så fan, vi kör lite torr gröt med lite frysta eller då värmda hallon på. Men det blir fan gott. Det här älskar man ändå. Tidig morgon, lite mörkt fortfarande. Tittar ut. Det är ganska grått. Lite dimmigt. Och sen när man sätter sig vid datorn, drar en sipp kaffe. Så går man in och kollar webbkameran och bara. Ah, det här blir mig taggad av. När man vet att det är ett lock och så bara där uppe. Det kommer bli så fint. Thank you.
att det är coolt med hela den här daldimman ju. Fint. Det är läskigt för du och Esse när du höll på fugg, så ja. Gjorde du så här. Ja. Så jag bara, wow! Ja. Alltså helt underbart. Det var ganska kul, vi drog ner Galteberg först att fjärdedelen kan man säga och tura upp. Det var bra snabb, men nu är jag nere i mer på lägre regioner och det är så jävla fint ljus där solen ligger. Det bara glänser och i snön. Skön vinterkänsla. Det är ändå häftigt. Dock lite varmt. Ja, det är typ att ta med. Men helt magiskt. Kolla. Någon som lagt spår där. Jag ska ner här borta. Cruisa lite. Här får man vara ganska lätt på foten, men ändå härligt. Okej. Vilken jävla dag då. Helt sjukt. Det är fan magiskt. Fan, det här är fan bra. Skiddag, kommer ner. Lunch, kolla sölden, premiär. Det är fan roligt. Och det är riktigt bra förhållande i sölden. Härligt. Skönt, cykeln här, boom. Idag fanns en läge att ta de smalare laggen. Ska bränna lite pist. Kolla. Boom. iRace Pro. Fina lagg faktiskt. Idag ska jag trycka på lite pisten. Det har blivit hårdare efter de här fina dagarna utanför, så kände fan varför inte köra lite pist och få känna lite på lite mer tryck i svängarna. Så det är det vi ska upp göra nu, så visa lite sköna svängar. Ändå kul att fräsa lite pist också. Fan, så det var ganska bra svar ändå. Känns som det sitter där. Så, jag är faktiskt på väg tillbaka till Stockholm igen. Som du ser, har bara handbagage. Så jävligt smidigt att resa. Bara hoppa på tåget och flyga hemåt. Men i vilket fall, sjukt roliga dagar och kul att åka på skidor igen. Och även kul att kunna klippa upp det för er. Som du ser betyder enklare och sämre gjort för att jag har gjort ting allt själv. Men ändå, jag tycker det är kul att dela det och hoppas kunna göra lite mer så inte. Men självklart också kombinera det med lite bättre grejer likt i fjol. Så
nu hoppas vi säsongen drar igång snart på riktigt, så kommer det mer framåt.